Här på kundtjänst hanterar vi alla ärenden som kommer in från våra kunder. Det kan till exempel handla om ett elfel i en akut operationssal eller stopp i en toalett. Välkommen till kundtjänst och prata med Göran. Kunderna uppskattar särskilt bemötandet och tillgängligheten hos oss. Vi har öppet 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året.